framåt. Men man testade AIK i den 92 minuten. Och det är Ricardinho som följer med upp i anfallet. Viker in, tittar upp och ser att Eriksson finns i spelbar. Han testar skott. Torina lämnade tur och Gilohan Hamad gör 1-0 för Malmö FF i den 92 minuten och villjubel givetvis supportrar. Vi ser här att Helge Danielsson upphäver offsiden. Det var Helge Danielsson som fick komma in och ersätta skadade Lorentzon, ingen van ytterback, och upphäver alltså offsiden. Och Gilohan Hamad skickade in segermålet för Malmö FF, som också gör att Rickard Norling och Malmö kliver upp i serieledning med 10 poäng efter 4 omgångar och ligger nu 8 poäng för AIK som halkar ner till en 14 plats.